Vart är den Johan? Tappa den Johan, tappa den. Den hoppar som en fisk. Oh shit, kolla här! Det kommer glida ner. Oh shit, den anakonda ja. Vad fula den är. Den är död. Den är död ju. Den är död. Nej, den är inte död. Den är visst, den rör inte på sig. Den lever. De kommer äta varandra sen. Det var 3 stycken. Den här lever också, han andas. Den andas. Han är bara sjukt trött. Åh, kolla den till där under. Åh, fy fan. Där är räcker det, där är äckligt. Kolla på den mannen. Ja. Den andas. Han har gett upp han här alltså. Den hjälper han, snälla den hjälper han. Ta dem med 2 stenar. Lite i havet. Ska vi det? Ja, kör vad Ska vi fan. göra sån Operation Free him? Du kommer skicka det till paradiset. Hitta en platt sten som jag kan lägga den på. Här är torra platta, här är. Här. Åh, Nikolaj ser bra. Ja, den är perfekt. Då blev vi som naturvänner mitt i allt. Den tar det med handen Danny. Är du sjuk i huvudet? Oh shit, det ser ut som en monster. Nej, du måste... Hur ska du kunna hålla på plats? Åh, fy fan. Mannen, vad är det för djur? Han har gett upp här, han kan inte leva här. Den är spint, ja. Det är hans tid är förbi i den här. Han måste sprida sina vingar nu. Stackarn. Hur ska du hålla den? Sådär, ja. Han har gett upp. Danny, vad gör du? Det är så nära, Den kan dö, ja. Du får slänga den härifrån, släng Vet du hur den. mycket fiskar Ta tar? i svansen, Danny, ta i svansen. Det är en torsk. Mannen, ta i svansen, ja. Du kan lägga den hemma i Vad akvariet. köpte så till mig vad jag ska göra? Torsk. Ja, Det ser ut som en torsking. ta den i handen då. Jag vet inte, det luktar fisk sen. Vilken operation. Den, du får inte kasta den, kan dö, du måste släppa ner den. Man får inte kasta den. Danny, du får inte kasta den. Ska du putta den? Ja, jag filmar sönder den, mannen. Den kan dö, kör! Oj, oj, oj. Danny. Min kompis. Kolla brorsan. Så blir den kvar här. Du får rädda hans familj. Danny. Låt jag frihet, han Finns det stannar. hans barn som är där? Danny, du måste rädda barnen. Han väntar på dem kanske. Jalla, gå och hämta dem. Danny, gå och hämta dem. Ja, titta han är iväg nu. Danny, gå och hämta familjen.